Ja, tjena, välkomna till Bearplay. Nu ska ni få följa med oss på björnjakt de inledande dagarna. Vi har tänkt att publicera ett avsnitt per dag och lägga ut på Bearplay. Och första avsnittet är ju fritt för alla, men sen så är det till de som har löst Bearplay abonnemang så man kan fortsätta följa oss och Rasmus på björnjakten här då. Vi befinner oss här i dalen nu och i morse var vi ute med Rasmus. Vi hade fått ett tips och ett uppslag då, men det blev inget mer än så. Sen förflyttade vi oss här upp till ett annat ställe då, där våran kompis Jonathan då har precis skjutit en björn. Vi hann liksom inte hit i tid. Men nu är björnen på väg ner. Nu ska vi snacka lite med Jonathan hur jakten gick till i morse. Hur allting, förloppet, hur det skedde och allting. Björnen ligger här uppe i kanten, ner mot sjön här. Ligger väldigt otillgängligt så att det tar ganska lång tid att få ner björnen. Då. Så att vi står här och väntar, så ska vi snacka med Jonathan. Han ska få berätta. Ryktet säger i alla fall att det är en ganska stor björn. Och sen så är väl förhoppningen att det blir lite mer jakt. Men i alla fall, vill ni se mer av björnjakten nu här inledningsvis 2014 så följ med oss på Bearplay och teckna ett abonnemang. Ja, hej, nu kommer ju skytten här. Nu får vi ta ett snack med honom så får vi liksom en berättelse om hur det gick till. Henke. Är det Henke? Ja, jävlar. Det är fel person. Vad fan, Henke? Du var ju lik lillebror. Ja, för fan. Ja. Har ni bestämt er för att göra nu? Ta den här vägen eller? Ja, de håller på att dra. Gick inte gå med den här bakom så jag har ju gått tillbaka vägen bara. Ja. De håller väl på att försöka få tag i någon båt. Ja. De har ju en stan. Ja. De är ju där chipper. Ja. Då hör ju vi. Ja. För det. Det går inte. Helvete. Och det är minst 170 kilo. Det är det? Ja. Ja, häftigt. Stod du på den sidan? Nej, jag var 180 meter från Jonathan när han sköt. Ja, ja. För han hade lite bättre kondis än mig, så jag tappade han uppe på det där hygge. Ja. Han åker på andra vägen. Ja. Där försvann han och tänkte jag, nej, han kommer aldrig hinna det där, så då vek jag upp, rakt upp. Ja. Och så sköt jag in lite. Ja, ja. Så jag var nästan framme samtidigt som han, men då första smällen, då stannade jag upp och väntade jag bara. Var det två smällar där? En? Tre? Ja. Men det var för att Rex var uppe i käken på att han låg upp och ner så här. Ja, Rex var framme. Ja. Ja, vad kul. Ja. Häftigt. Så, två premiärhundar i Sverige. Ja, det är kanon. Häftigt. Båda gjorde riktigt bra jobb. Ja. Jo, ni hörde ju av Henke här då att nu försöker man hitta en båt för att det är allt för otillgänglig terräng helt enkelt. Och dra den där minst 170 kilo tror man att björnen väger då. Det som var bra i det här fallet då, det var det att hundkameran. Så att vi har ju jakten på hundkameran. Så att vi får väl se om vi kommer tillbaka med några sekvenser på Bearplay från den här jakten. Det är 150 meter fram så går det en ljusstig. Det är lite brant men det är lätt att dra. Då tar vi det. Då kommer vi på lutningen då. Ja, nu börjar vi framme. Nu har vi två friska till. Fränt. Ja, Jonas han erbjöd sig redan där borta. Han skulle gå hit och hjälpa till att dra. Jag försökte nå dig på radio för jag tänkte att du fått med någon sopsäcka för jag tror att du måste bara få ta ur den snart. Ja, med radio. Då skulle jag ha sagt telefon. Ja, men telefon. Nej. Vi drar här. Ja, tar vi mitt. Fick du Tage Lindström eller? Ja, han måste ha ringa. Ja, nu har vi mött upp Jonathan då, skytten då. Nu kan ju han berätta lite om hur jakten gick till då. Vi har ju liksom bara indicier på hur det gått till, men nu får Jonathan berätta. Hur gick det till nu då? Ja, vi åkte på en ops. Ja. Den som såg igår kväll. Ja. Så släppte vi på våran pothund Rex. Ja. Och min smålandstövare Chip. Ja, det hörde jag. Det var extra kul det. Ja. Skitfränt. Absolut. Första björnen för han och FRX i Sverige också. Ja. Och vad hände sen då? Upptag? Det gick väl kanske 600-700 meter. Sen var det upptag och vände. Ja. Rätt tillbaka. Passera. Två vägar. Ingen passkytt som såg. En som såg hundarna. Ja, okej. Okay. Jag och Henke gick och vi lyckades springa kapp. Vi hade väl ungefär
kilometer. Ja, det är ju klassiska branten här uppe. Ja, det var jäkligt brant. Det har jag själv varit och gått, så att det är ju skitbrant. Ja, ja, det var jävla terräng där. Ja. Jag förstår. Kom i kapp. Gick parallellt med gångståndet där. Gick jäkligt sakta. De låg jäkligt nära och gjorde det bra. Gjorde lite utfall mot hundarna. Ja, ja. Så jag var väl ungefär 50 meter ifrån och sen sprang jag lite framför och kom på 25 meter och då fick jag läget och sköt. Ja, kul. Du sköt? 3 smällar. Ja, ja. Varför då? Den föll ihop på första. Ja. Sen sköt jag direkt innan hundarna flög på för att vara helt säker. Ja, ja, precis. Sen låg han bara där och tuggade lite så då gick jag fram istället och fick bort hunden och kunde skjuta ett sista. Ja, skitkul. Ja, nu fortsätter jakten. Bra premiär imorgon. Skitkul. Ja, satan, tack. Nu drar vi vidare. Det gör vi. Har vi upp en hygge här eller? Ja. 1, 2, 3. Nej, nej, nej. Ja, det är så bra. Det är därför det är bra att få en hel. Yep. Jag tänkte ta med vågen hit. 1, 2, 3. Ja, nu är vi på väg mot en synops. En som har ringt här och sett en björn som vi ska släppa på och se vad som händer då. Det är alltid kul med synopsar som är färska. Den här har varit för ungefär en timme sedan. Så det ska bli kul.